Hej och välkommen till ännu ett avsnitt av Utsändaren. Denna gången så sitter jag inomhus igen och ja, då förstår ni vad det innebär. Det blir antennmodellering. Jag kan göra mig lite mindre här. Jag är inte sådär världens bästa kvalitet på den bilden direkt. Och detta avsnittet hade jag tänkt skulle handla om något som kallas för NVIS eller Near Vertical Incident Skywave. Vilket är ett sätt att kommunicera på frivilligt eller ofrivilligt. Som innebär att infallsvinkeln på radiostrålningen är nära vertikal. Alltså den är då, ja, hur ska man säga, nästan rakt upp i luften. Och via då skywave, alltså rymdvåg. Det betyder att jonosfären är inblandad, precis som vi all övrig kortvåg kan vi säga då. Lite agendan är att beskriva lite kortfattat vad en skipzon är och att NVIS inte har skipzoner normalt sett i alla fall. Sen lite terminologi, vad F0, F2 eller bara F0, den kritiska frekvensen, och vad en jonosond är eller en ionosond på engelska. Sen finns det ett par prognosverktyg som tillåter oss då att göra prognoser för kortvåg, inte bara för NVIS då givetvis, utan även för all typ av kortvågskommunikation. För att ta reda på då vilket täckningsområde man har, till exempel med en viss del av jorden och mellan två platser eller liknande. Och jag kommer i huvudsak då att titta på två stycken webbaserade sådana. VOACAP är en, Voice of America Coverage Analysis Program, som finns på voacap.com. Sedan en lite, ja, vad ska man säga, det är ett nyare sätt att modellera på för att göra prognoser som heter ITU RHF-prop. Och den finns en bra programvara på predtest.uk. En horisontell dipol då är den typen av antenn som kanske bäst lämpar sig för den här typen av kommunikation, eller som är lättast att använda för den här typen av kommunikation då. Och påverkar då höjden över marken, strålningsmönstret på den här antennen, och svaret är ju ja då, det har en påverkan. Frågan är hur mycket och hur lågt kan man placera den här antennen, eller hur högt måste man placera den och hur högt får man inte placera antennen. Sen finns det vissa rekommendationer runt om på nätet att använda en reflektor under dipolen, och i det här fallet så är det frågan om att sätta upp en ytterligare vajer under sin horisontellt lågt hängande dipol, och då tänkte jag att vi modellerar det i XNEC 2C, se om det är det värt att använda det. Om man googlar på NVIS så finns det en svensk artikel som är förklarar det här väldigt bra, att NVIS är ett sätt att på kortvåg via jonosfären få radioförbindelser på korta avstånd, cirka 30-50 mil. Och det är ju då frågan om 0-50 mil snarare då. Sen kan man ju komma lite längre eller lite kortare, men huvudsaken är att NVIS, för att man skulle kunna kalla det, är att det inte finns någon skipzon däremellan. Dödzon som det kallas där då. Principen är att frekvensen är så låg att elektronskiktet i jonosfären kan reflektera infallande strålning rakt ner. Alltså near vertical, den är nästan vertikal. Därför används frekvenser under 10 MHz, och på vår del av jordklotet så är det inte ofta som man kan använda den här typen av kommunikation på över 10 MHz. I andra delar av världen så är det möjligt att det kan gå en bit över 10 MHz, speciellt eller ja, dagtid då. Men i Sverige så är det i stort sett alltid under 10 MHz som vi pratar om. Som man tänker kan man ha en horisontell lågt hängande dipol. Och anledningen är att en vanlig dipol som är horisontell, det är att den har möjlighet att stråla rakt uppåt, vilket är det man vill då. Här finns en liten bra bild. I det här fallet så har man
ett antal stationer här och den här sändaren där då försöker prata med den där mottagaren. Men markvågen, den här blåa linjen där och skulle studera markvågen, den går ju inte igenom berget där. För den här mottagaren är i en dal helt enkelt. Men då råkar de här köra på så pass låg frekvens där infallsvinkeln blir så brant att den med den här låga frekvensen då så studsar den i ionosfären eller den reflekteras tillbaka i ionosfären och når mottagaren här. På så sätt så kan de här kommunicera med varandra då utan att det står en repeater här uppe då. Till exempel. Det här kan ju vara kort avstånd men ja, man kan ju inte ha en repeater på 30 mil till exempel. Så det möjliggör långa avstånd. Sen infallsvinkeln blir ju lite flackare om stationen är längre bort. Men det är samma princip där då. Det är att den studsar i ionosfären då. Och i det här fallet så är det, ja, det är ju samma, man använder ju samma antenn, samma sändare för de här infallsvinklarna. Man kan ju inte riktigt bestämma infallsvinkeln. Här har vi en ytterligare illustration av envis där vi har med de olika lagren då. Vi har E, F1 och F2. Det saknas ett lager som ska vara här under som kallas för D-lagret då. Men det är F-lagren som står för reflekteringen av den här typen av kortvågsförbindelse eller all typ av kortvågsförbindelse i stort sett. Och dagtid så är det F1 och F2. I det här fallet ser vi att det är 5 mil här täckningsområde och utan skipzon där då. Vad är då en skipzon? Jo, det är lite som jag beskrev tidigare att vi har en sändare som reflekteras i ionosfären och når när mottagare där, men ytterligare en då, den här incidensen går igenom då, medan exempelvis en infallsvinkel som är så skulle gå då rätt ut ur skulle gå rakt ut i rymden istället, lite som den här då, att vi har lite branta infallsvinklar, den går rakt ut i rymden istället. Medan här, när infallsvinkeln är tillräckligt flack, då reflekteras den. Och det betyder att här har man en skipzon. Och det betyder att där har man ingen kommunikation helt enkelt. De mottagarna hör inte sändaren. Men det är det som är hela meningen då med envis, att man ska ha kommunikation inom den här skipzonen som man normalt sett har. Man kör på så pass låga frekvenser att man lyckas med det. Ionosfären är indelad, ser olika ut dagtid och nattetid. Dagtid ser ut så där då. Då finns det ett D-lager där och jag brukar ha en liten minnesregel är att D-lagret finns bara på dagen. D för dagen och att D-lagret dämpar låga frekvenser. Så de frekvenserna vi vill använda, de dämpas då dagtid. Vilket betyder att man bör eller måste ha två olika frekvenser i två olika band då, vanligtvis. För att använda envis så man måste ha dagfrekvens eller dagfrekvenser. Sen måste man ha andra, vilket frekvenser som är lägre än dagfrekvenserna då, nattetid. Så man kan inte kommunicera på samma frekvens dygnet runt, vanligtvis i alla fall. Det finns några undantag. Det är så att 60 meters bandet är det där magiska bandet som funkar alltid, men i verkligheten så stämmer inte det då. Man bör ha två frekvenser alltid. Dagtid är också F-lagret då uppdelat i två lager, F1 och F2. Medan nattetid så går de här två lagren ihop och blir ett F-lager. Så ser det ut. På ESR.se, experimenterande svenska radioamatörer heter de ju. Så finns det en väldigt bra artikel av Lennart Wiberg, SM7, Kalle Helge Filip, om just envis. Och det står väldigt ingående här. Det är fortfarande en ganska kort artikel med tanke på hur komplicerat kortvåg kan vara i verkligheten. Då. Och det står om
om antenner. Det står också om lite begrepp här. Att den frekvensen som man använder när man kör envis, den är alltid lägre än det som kallas den kritiska frekvensen, F0. Och vanligtvis så är den då 10-15% lägre än den kritiska frekvensen. Den här frekvensen, F0, den förändras under dygnet, under året och vart på jorden man är. Så det är inte alltid det samma sak då. Och de begreppen som man är ute efter, och om man tittar på data för detta då, det är FOT är en sådan frekvens, Frequency of Optimal Transmission. Det behöver ju inte nödvändigtvis vara envis, men vanligtvis så är det det då. Sen står det vilka frekvenser vi radioamatörer har att välja på. Idag så har vi ett band till här. Vi har faktiskt 60 meters bandet på 5 MHz. Vilket är en stor fördel då. Kunna använda ytterligare ett band för den här typen av kort distans, kort våg. Innan vi går in på antenner så ska vi prata lite om, eller jag ska försöka illustrera lite vad då en jonosond är, eller en ionosond. Och det är en radar för jonosfären. Så det är en ganska stor anläggning som med lite stora antenner då, krävs det för den här typen av radar. Som i huvudsak då skjuter en sändning rakt upp i luften och sedan studsar den då tillbaka. Och då får man det här, man får ekot då, som man kan registrera. Och man vet ju hur lång tid det tar för ljuset att färdas, och så då kan man mäta då distansen till jonosfären, eller den här distansen, vilken distans det här svaret kom på, vilken frekvens. Och då får man då det som kallas plasmafrekvens. Och då kommer man väldigt fort in på vad är då den här F0 F2-frekvensen, eller F0-frekvensen, den kritiska frekvensen. Jag har i huvudsak lagt märke till att de som publicerar den kritiska frekvensen F0-F2, det är när den här första kurvan, som inte är så låg då, för så låg kan inte F-lagret vara. Men det är den här vi i huvudsak är intresserade av. Då är det någonstans här där den börjar försvinna ut i jonosfären och inte studsa tillbaka längre. Där är den kritiska frekvensen. Så 5,5 MHz i det fallet. Men om vi ser det då just nu, så är det där någonstans som den kritiska frekvensen är. Det betyder att den verkar ju vara faktiskt under. Den verkar vara under 80 meters bandet. Det är ju någonstans runt 3,5 MHz som den kritiska frekvensen är. Det betyder att 80 meters bandet troligtvis inte fungerar runt Kiruna. Nästa punkt är det jag kort tänkte gå igenom, eller bara förevisa lite VoACAP och den andra programvaran då. Den finns på voacap.com, och man kan då göra såna här punkt-till-punkt prognoser. Till exempel om det går att kommunicera mellan Göteborg eller där någonstans. Mellan, vi tar oss till Jämtland då till exempel. Så behöver jag vara lite mindre där. Så kan man välja mod, till exempel SSB, 50 watt. Antenn till exempel här, lågt hängande dipol, 5 meter över backen. Lite mer inställningar här. Sen kan man då få fram en graf här hur tillförlitlig den här förbindelsen skulle vara på vissa band då. I det fallet så får vi upp att tillförlitligheten är som bäst just nu, vilket är typ mitt i natten, på 60 meters bandet faktiskt, 68 meters bandet på den här distansen. Flyttar man denna så ändras prognosen ganska fort då, ser man. Och kör man riktigt kort avstånd så ser man att istället så är det 80 meters bandet där som har bäst förutsättningar. Det är VoACAP lite kort så. Sen finns det den här då.
Nu ska vi börja där och så ser den ut och den kan generera sådana här fina kartor också. Vi använder det här som heter Envis och till exempel har vi en sändare där och vi har en mottagare någonstans där då kan vi säga. Den här beräknar bara själva infallsvinkeln, så den här take-off angle på sändaren där, vilken infallsvinkel den har. Då måste man fylla i den här F0 F2 själv och låt oss säga då att den var 3,8 MHz och sen kan man titta på det här diagrammet igen då och se att var är ionosfären? Den är ju runt då 300 kilometer. Det beror på vart ionosfären är så att säga. Så får man ju olika vinklar. Det här säger oss att infallsvinkeln för den här kommunikationen mellan den till den är 73 eller nästan 74 grader. Och det är ju intressant, om vi flyttar ändå till Stockholm, vi har samma förutsättningar här, 300 kilometer, upp till ionosfären så är infallsvinkeln 60 grader. Och om ionosfären av en anledning skulle ligga lägre då, så får man ju ett annat värde här. Istället för 60 får man 51 grader då. Så det är hur högt upp man kommer påverka infallsvinkeln nedåt igen, såklart. Men det här låter ju som en rimligt värde just nu då. Vi har ett långt land i Sverige, så om man ska hela vägen upp till Kiruna till exempel så har man en väldigt låg infallsvinkel och den är då väldigt flack och det motsvarar ju samma infallsvinkel där som man tar sig till norra Italien troligtvis då. Ja, det är typ samma infallsvinkel för att ta sig dit. Så det betyder att det är inte envis på de avstånden. Men för att täcka lokalt område till Stockholm då till exempel skulle ju kunna vara möjligt för envis. Så är vi runt 60 grader där. Så det är inte vertikalt, alltså det är inte 90 grader utan det är någonstans mellan 55 till 90 grader som vi pratar om. Den här är också en liten point-to-point möjligheter och man sänder det där till exempel och man mottagare någonstans där så ja, depåer på båda ställena och vi kör 50 watt SSB då den här har en tendens att här är signal to noise ratingen väldigt låg jämfört med VoA-cap om man då tar circuit reliability där så är det nästan ja, det är 0% där. Det är ingen möjlighet till kontakt. Det stämmer ju då inte riktigt. Inte på 50 watt då. Men om man istället använder selected area coverage så väljer man att låt säga att vi är där någonstans då. Och vi väljer ett band där som är, nu kommer man inte lägre än 80 meters bandet. Men vi säger att vi är ute C där vi ser att vi är någonstans på kvällen. Vi har en dipol och vi kör på 50 watt. Nu kommer det här ta ett tag. Det står att det tar 45 sekunder. Så under tiden så tänkte jag att vi börjar titta på antennen för det här då. En dipol och det är även en dipol som håller på att modelleras då i det här predtest.uk. Och en dipol är ju då ett snöre i luften, eller vad man säger. Det är en vajer som är horisontellt med marken. I det här fallet så är den en 80 meters dipol, en dipol för 80 meters bandet. Och det står utan reflektor här, så det är bara denna och den är matad där i mitten. Och här är XNEC 2C och det här kortet för att göra. Det har en vajer
Och den är totalt 39 meter lång, ja, en diameter på 2 mm och konduktiviteten är motsvarar koppar i det här fallet. Så det är en kopparlina där. En kopparledning. Om vi går tillbaka till den här då, så ser man här att ja, någonstans där om man mellan 16 till 20 dB i vår del av världen, ja, eller ut mot havet faktiskt. Tycker den. Sedan där har vi lite lägre dB, 12-16 dB ungefär i det området. Och det är ju fullgott möjligt att kommunicera då. Om man istället då väljer 14 MHz, alltså 20 meters bandet. Och det är samma förutsättningar, 50 watt. Och vi är på samma ställe där. Då ser man det här med skipzon som illustreras. Man ser att det är helt vitt där. Det är liksom ingen täckning överhuvudtaget. Ingen hörbarhet nolla, klart slut, ungefär. Det här är alltså skipzonen. Det betyder att inom det här området så kan man inte ha kontakt på den här frekvensen. Det betyder att incidensen, alltså infallsvinkeln till jonosfären, när den är så pass brant på den här frekvensen, så går den rakt ut genom jonosfären. Vid den här tidpunkten då, jag har tagit 15.00 UTC där som tid istället för att illustrera. För 20 meters bandet är ett dagband stort sett. Så det är inte säkert att vi hade kunnat få någonting på den här kartan om vi hade kört natten till dem. Men som man ser här, så ser man att man har en zon här runt Europa. Och ja, man kommer ner till Spanien och Italien och så vidare. Frankrike där och England. Och även Ryssland där. Och ja, man kan ju då komma till Kiruna till exempel på 20 meters bandet. Sedan uppstår ytterligare en skipzon här ute till havs och in i Ryssland. Sen har vi en ytterligare täckning då, där ja, man har Grönland där. Och ja, det är lite så de här olika banden beter sig. Så här är vi alltså över den kritiska frekvensen. Det betyder att vi kommer inte kunna ha någon täckning, ingen envis på 14 MHz i Sverige helt enkelt. Tillbaka till vår dipol. Så ser den alltså ut, och ja, om man genererar när man tar och illustrerar den på det viset, vi kan ta fram en sån här plott, det är alltid bra att ha det här då. Ja, behöver vi kanske inte ha den. Så den är alltså resonant på ungefär där på en stående våg på 1.1, vilket är jättebra då. Och resonant på ungefär 3,7 MHz. Lite under 3,7 MHz. Alltså SSB-delen av det här bandet. Den här antennen är 10 meter över backen helt enkelt. Så om man tar det här 80 meters bandet då, alltså man tar 10 delar på 80, får man ju hur många våglängder är ovanför backen. Och det är 0,125 våglängder. Om man går tillbaka till den här artikeln från ESR här, och så har vi ju lite illustrationer här till exempel. Det är ju den våglängden vi har illustrerat här. Och då skulle strålningsmönstret se ut så. Det här ska ju vara antal dBi ovanför en isotropisk antenn, så där är det 1 och 2 dB. Troligtvis är det det då. Och vi har 3 dB där. Den når inte upp till det. Men höjer man upp antennen till en kvarts våglängd, alltså 0,25, då ser strålningsmönstret ut så. Och här har ju då incidensen då, helt enkelt. Vi ser att där är det 60 grader, vilket vi behövde för lite längre avstånden på en vis, medans riktigt korta avstånden på bara ett par mil eller 5 mil var här uppe då. Och i det här fallet, när vi höjer den till en kvarts våglängd, så är det fortfarande samma liknande strålningsmönster, men vi har ju fortfarande 3 dBs förstärkning på den här mer längre förbindelsen då, som man ofta har vid kortvåg som inte är envis, där uppstår en skipzon. Den finns ju fortfarande där. Det finns ju möjlighet att ha QI-zon där, inga problem alls. Men när vi höjer den ovanför en kvarts våglängd, alltså ovanför 0,25,
då börjar det förändras. Då börjar energin som går rakt upp då, infallsvinkeln rakt upp, den börjar dämpas och istället överföras till sidorna. Så det blir som de här sidlober. Och när den är en halv våglängd, alltså på 80 meters bandet, skulle den här antennen hänga 40 meter ovanför backen, en halv våglängd. Det är då lite högt. De flesta har inte så högt placerade antenner. Då finns det ingen möjlighet till envis i stort sett. Kanske då lite på de här lite längre envisavstånden. Men här är det omöjligt då. Men den har ju ganska bra verkan. 30 grader, vilket då den här inte har. Den har ju sämre verkan på 30 grader. Om man tittar på det här strålningsmönstret då. Här är vi på 70 grader och tittar rakt ner i antennen. Och där har den då en förstärkning på 5,23 dBi. Alltså ovanför en isotropisk antenn. Och det är en ganska bra dipol helt enkelt. Men om vi går ner då till typiska kontakt med till exempel Italien eller Spanien, så är vi fortfarande, vi är inte minus där i alla fall, utan vi är 0 dB. Det betyder att vi har full möjlighet att ha kontakt med Italien där och Spanien och så vidare. Kanske inte då om man hade satt den på sidan. Här börjar vi få lite negativ dB då. Om vi istället tar samma antenn, men istället har en sån här reflektorvajer här under som är på denna. Det här är alltså precis samma antenn. Den är 10 meter i backen. Samma konjunktur och så vidare. Det är samma jordplan och allting. Men det finns en ytterligare vajer som ligger, som hänger under 3 meter ovanför marken helt enkelt. Då har den en maximal gain på 6,8. Medan den här har en maximal gain på 5,4. Och då var det vår fråga här då, att är det värt att använda en reflektor under dipolen? Och det är ju det som den här artikeln då tar upp, vilket jag är lite kritisk till kanske. Att använda ett konstgjort jordplan som reflektor. Av praktiska skäl, lyckligtvis går det att höja verkningsgraden märkbart i ett lågt hängt antennsystem. Och då enligt XNEC 2C här då, så är det ju inte det. Det är 5,4 dB där och det är 6,8 dB där. Nu har jag lekt med lite där höjden här och jag kan inte få ett bättre värde än det faktiskt. Men 10 meter är ju kanske inte tillräckligt lågt. Så jag tänkte att vi ska sänka den här ordentligt. Vi ska sätta den här på 3 meter över backen. Och det är faktiskt så jag har kört på 80 meters bandet förr i tiden en del. Just för att testa det här och få till ett par några Q-zon den här vägen. Just det, jag är väldigt säker på att just det är envis som använder. Jag börjar sänka den här antennen också då till 3 meter. Jag behöver sänka den här också. Den här reflektorn, vi sätter den 1 meter över backen. Så bör man alltid spara de här korten då. Nu själva antennen är 3 meter ovanför marken. Och reflektorn som är en 5% längre. Så den är 5% längre än själva antennen då. Den är 1 meter ovanför backen. XNEC eller NEC 2 är inte så jättebra på att illustrera eller för att modellera väldigt lågt hängande dipoler, så man kanske inte ska gå under en halv meter när man ska försöka spåra. Då kan man få helt fel värden till exempel. Den kommer också varna och säga att du är i jordplanet eller något liknande. Den här antennen har en maximal gain på 1,5. Då kommer vi till denna. Så den här antennen har, jag ska vara på samma frekvens också. Bara ifall att så. 1,6 dB har den utan. Och den här med reflektor har 2,4. Så visst, det är en skillnad är det. Men 1,6 dB jämfört med 2,4 dB, det är ingen astronomiska skillnader direkt. Och det är alltså maximal gain som vi pratar om där då. Så jag hade väl tyckt att det inte är värt att plocka med sig en
en reflektor ut. Åtminstone inte den här modelleringen då. Kan man inte säga att det är värt det. Sen kan man ju titta här återigen då på om vi går ner till vår kontakt med till exempel med Italien då. Så nu börjar det bli negativ dBi där. Och det där kommer ju, det är ju nästan så att det sänker allting en decimeter. Men mer än så är det ju faktiskt inte. Så man kan ju ha ganska långväga kontakter vid det här med. Om man använder reflektor då, så blir det faktiskt, ja, det blir inte så stor skillnad då. Reflektorn gör ju att mer av energin går rakt uppåt istället. Så det är ju nästan likadant. Inte stor skillnad där då. Man behöver inte ha så högt hängande antenner, men 1,6 dB jämfört med om man får upp den då i luften till det här mer, vad är det, 5,4 dB. Det är ju betydligt bättre. Så man har ju större chans för att få kommunikation den vägen än har den bara 3 meter över backen. 1,5, och det är ju lite skillnad då. Återigen, det är inte astronomisk skillnad. Om vi sätter den bara 1 meter över backen, vad händer då? Ja, då ballar den ur totalt. Kanske kan man inte 2 meter över backen. Funkar det, tror jag. Det funkar. 0,7. Och det är inte så där jättestor skillnad då jämfört med 3 meter heller. Som märks. Det är ju en stor skillnad energimässigt är det ju det, men rent kommunikationsmässigt så kommer inte det här spela någon stor roll. Däremot så har man då en kvarts våglängd ovanför backen. Ja, vid 5,6 där. Det är så högt vi kommer här. Med detta jordplanet så som jag ser det. Så 10 meter, 5,5, det var inte så stor skillnad. Det är ju nästan samma faktiskt. Det är väldigt intressant då. Men det beror ju på vilka parametrar jag matat in i övrigt. Det kan skilja sig ganska ordentligt beroende på vilket jordplan man har. Vilken typ av mark man har. Så, det var allt för detta avsnittet. Och vad tycker ni om det här innehållet? Om ni gillar det så tummen upp, prenumerera och så vidare. Så tackar jag för mig. Till nästa gång så säger jag bara slut. Klart slut.